Jag tror vi kunde få handbollar där nere också när vi ska dra på. Nummer 16, Julia Huskus-Mäks. Nummer 1, Nathalie Stjernberg. Nummer 20, Josefin Lindqvist. Nummer 4, Kajsa Westberg Eriksson. Nummer 7, Frensia Perez Skogsborg. Nummer 8, Ida Schaffer. Nummer 9, Sandra Blum. Nummer 10, Jonna Lindgren. Nummer 13, Kajsa Sundström. Nummer 14, Cornelia Geijer Rippman. Nummer 17, Noah Sandberg. Nummer 18, Olivia Magzenegos. Nummer 21, Alice Hedin Haglund. Nummer 24, Sofia Kuhaune. Nummer 26, Vilma Hellström. Och nummer 27, Agnes Lannabar. På bänken hittar vi Erika Larsson, 13 minuter. Eva Sundström och Nina Stjernlund. Spårvägens HF ställer upp med följande lag. Nummer 6 har vi Sandra Jarvin. Nummer 12, Josefin Hultberg Dahlgren. Nummer 2, Vilma Söderman. Nummer 3, Amanda Wettermark. Nummer 5, Isabella Andersson. Nummer 8, Elin Håkansson. Nummer 9, Felicia Baltzar. Nummer 11, Smilla Witzas. Nummer 14, Erika Noreskog. Nummer 15, Arina Reidar. Nummer 20, Malin Malmberg. Nummer 21, Jennifer Kajal. Nummer 22, Ashma Reidar. Och nummer 24, Moa Östergren. På bänken har vi Mikael och Margareta Jarvin och Daniel Sjölund. Spårvägen tjejerna, varsågod och gör high five. Vi kan ge en stor applåd till matchens domare. Det är Johan Jena och Mohamed Abdul Kadir. I sekretariatet sitter Anna Thurmesson och Per Hagesjö. Och som delegat har vi Ronny Brännström. Nu kör vi! Matchstart om 2,5 minut. Fram till dess. Hej och välkommen till matchen mellan Rosenbergs IK och Spårvägen HF. Vi sitter i sjöarna. Vi kan slå en koll på läktaren. Är det någon på läktaren som håller på Spårvägen? Är det någon som hejar på Rosensbergs? Är det någon som hejar på domarna? Största jublet.
Mål av nummer 24, Sofia Stoane. Mål av nummer 18, Olivia Mankmer. Utvisning nummer 4, Kajsa Westerberg Eriksson, Rosenberg. Två minuters utvisning igen på Rosenbergs nummer 4, Kajsa Westerberg Eriksson. Mål till spårvägen igen av nummer 20. Vi hade mål för spårvägen igen nummer 20, Malin Manberg. Mål
till spårvägen igen av nummer 6, Sandra Järvi. Återigen mål av nummer 24, Fia Kohanen. Ställningen står nu 5-2 till Rosenberg IK. Mål Rosenberg av nummer 24, Fia Kohanen. Timeout Spårvägen. Timeout av Spårvägen HF. Spårvägen HF, Sandra Järvi. Mål till Rosersbergs IK av nummer 16, Julia Hittesnäck. Och
återigen mål för Rosenbergs IK nummer 17, Nora Sandberg. Ställningen står nu 7-3. Utvisning till nummer 5 i spårvägen HF, Isabel Andersson. Yeah.
minuter av första halvlek. Mål av nummer 5, Isabel Andersson. Mål den spårvagnen av nummer 5, Isabel Andersson. Alles är din hobby. Mål för Josefsberg. Ja, du får se igen. Alles är din hobby. Kajsa Westerberg Eriksson. Mål Rosersberg. Nummer 4, Kajsa Westerberg.
Jesper Eriksson. Utvisning på nummer 17, Nora Sandberg. Utvisning på nummer 17, Nora Sandberg. Målspelvägen nummer 9 gjorde det Felicia Balza. Sandra Jan, det ska vara ju hårt. Mål från spårvägen genom nummer 6, Sandra Sabin. Thank you.
plus hos Sverige, en försked Davis Ringholm. Time out i Rosersbergs IK. Thank you.
mål av nummer 6, Sandra Järvin. Mål av nummer 15, Julia Husko. Spårvägen HF, eller till spårvägen HF av nummer 6, Sandra Järvin. Och även utvisning till Rosersbergs IK. Mål av nummer 10, Jonna Lindgren, Rosersbergs IK. Av nummer 24, Sofia Kuhauner. Mål av nummer 6, Sandra Järvin. Mål till spårvägen av nummer 5, Isabel Andersson. Mål av nummer 8, Elin Håkansson. Ställningen står nu 17-13 till Rosersbergs IK. Mål från spårvägen genom nummer 8, Elin Håkansson. Thank you.
utvisning. Två minuters utvisning mot Spårvägen HF. Mål av nummer 20 i Rosersbergs IK, Josefin Lindvik. Mål av Rosersberg, och det är ju Jonna Lindgren. Olivia Mansnerus.
mål av nummer 4, Kajsa Westerberg Eriksson. Av nummer 9, Sandra Blom. Olivia Manskeris. Timeout av Spårvägen HF.
mål av nummer 14, Erika Noreskog. Målspårvägen genom nummer 14, Erika Noreskog. Mål av nummer 16, Julia Huskosmed. Nummer 3, Amanda Vetterna. Här hon står vägen genom nummer 3, Amanda Vettermark. Time out till Rosersbergs IK.
mål av nummer 18, Olivia Malmström. Utvisning nummer 16, Rosa Spice-Wiker. Utvisning på Rosenberg nummer 16, Lina Huskos. Sen hade vi först mål för Rosenberg, det var nummer 18, Olivia Mansnerus. Och därefter hade vi mål för Spårvägen, nummer 5, Isabella Andersson. Då står det 5 minuter och ställningen står 27-18 till Rosersbergs IK. Spårvägen HF. Mål av nummer 6, Sandra Jarv. Mål Spårvägen genom nummer 6, Sandra Jarv. Spårvägen HF.
nummer 5, Isabel Andersson. Namn första vägen är nummer 5, Isabel Andersson. Sofia Kuhn. Jag förstår detta. 30 sekunder av matchen. Utvisning på nummer 16. Josef Stangs IK. Matchen slutar 29-21 till Rosersbergs IK. Vi gratulerar. Vi ska dela ut pris till matchens lirare i vardera lagen. Så vi får be att Rosersberg och spårvägen ställer upp på mitten av banan. Till spårvägens lirare. Det går till nummer 8, Elin Håkansson. Och pris matchens lirare i Rosersberg går till nummer 20, Josefin Lindqvist.